Hej, jag heter Micke Nyqvist. Hej allihopa. Jag har en ledig dag här i London och går Regent's Park och tänker på att varje promenad börjar med ett första steg. Och vad som var mitt första steg med civilkuraget. Och då kom jag på att det måste vara när jag mönstrar. Och jag sökte faktiskt att bli kustjägare, för jag tyckte det var tufft. Ja. Och efter ett tag förstod jag att det var inte alls det jag ville. Så att jag sökte vapenfri tjänst. Och de blev väl tokiga där, så att de skrev, vadå, du är kommandosoldat, du ska ju äta järn och skita kätting. Ja, men jag fick ändå göra den här vapenfri intervjun. Och det gick väl så där. För de frågade så här, vad gör du om fienden siktar en pistol mot din mammas huvud? Jag skjuter mig själv, så här. Ja, nu fick jag inte vapen, för jag fick ju frisedeln, tror jag, tok i huvudet. Jag berättade det där för min kompis då. Var väl runt 19. Och han sa, ja, det förstår väl, alla kan ju inte bara göra vapenfri tjänst. Hur skulle det se ut? Jo, men det är väl det som är tanken, sa jag. Ja, men nu ser inte världen ut så. Och då sa jag, nej, någon måste ju börja. Ta första steget. Hej då från London. Hej då.